Nu får vi öka takten inför lönehelgen. Cindy, tar du en fläskrutefilé? Vadå? Så mycket? Ulf, är du gullig och hjälper mig med de här skyltarna? Mm. Jag står inte ut med alla mobilzombies där ute. Nej, det är för jäkligt. Den här nivå 325 är fullständigt omöjlig. Det är inte något bra fusk. Så det är som om ingen ser eller hör mig längre. Bra. Vilka fina framsteg du gör, Sebastian.